Ja, jag vet det. Ja. Oj, jag var fan rädd redan på det. Men nu Tommy! Gå ner! Hon är också lite skriker så här. Ja, jag behövde inte skriker kanske. Kom! På uppfarten då eller för mer var det? Jaha! Ja, jag fick också det. Tyvärr så blev det en risk där för Tommy och Peg.